Hon säger kan det gå? Ey. Samma dag vill hon ha mig tillbaks. Jag tror inte jag förstår. Nej. Så det var lugnt en sekund efter sig. Jag är dum och du sa det går för snabbt. Sen det går för långt. Sen kan inte vara sant. Kan hon hjälpa mig förstå dig? Vill ha det varmt, ha det kallt och sen allt på replay. Vad är det nu som är gjort här om jag förundrar? Kan du förklara nu? Du är tyst, tittar upp nu på mig och du är förundrad. Jag gör dig galen nu. Men jag lovar dig nu att jag ej förstår. Att jag gör fel, det är en på två. Ditt temperament går från noll till att plötsligt nu vara hundra. Och nu du säger. Du säger att jag ska gå. Så vill du ha mig bredvid kan du börja prata klarspråk. Du är förbannad och jag ser dig. Jag frågar vad det är, då blir det sur för att jag inte redan vet det. Really? Hon är het som eld, hon är kall som is. Hon vill ha 1% och sedan 100 till. Vi tar en taxi hem för att sedan sätta tåget in. Jag svär du är toxic, svär det är old shit. Tror jag har förlorat cause you're never gonna stop this. För man kan tro för en sekund att vinnen börjar sakta vänner. Men sen kommer någon som säger kan gå, ey. Samma dag vill hon ha mig tillbaks. Jag tror inte jag förstår, nej. Så det var lugnt en sekund efter sig jag är dum och du sa det går för snabbt. Sen det går för långsamt, kan inte vara sant. Kan du hjälpa mig förstå dig? Vill ha det varmt, ha det kallt och sen allt på replay. Vill ha det varmt, ha det kallt, gud förlåt. Men nu tänker du att jag ska kunna ge dig båda två. Hon vill ha allt, inget alls tror du får. Beskriva hur du tänker för det kommer inte gå. När du alltid är så här, när du säger mig en sak. Men så menar du så där. Måste tolka varje svar för att fatta vad det är. Ska jag stanna eller dra sig, orkar du det här? Du säger att jag ska gå. Sen hämta mig tillbaks för att ha någonting att ta på. Jag blir förbannad och du vet det. Men ändå går det runt som att du aldrig ens ska se det. Så ängla fin min jävels mind. Och gör mig instabil men satisfied. Och du är out of your mind. Ja du är one of a kind. Ja hon är pure magi men tänker Jesus Christ. Svär du är toxic, svär det är old shit. Tror jag förlorar cause you never gonna stop this. För man kan tro för en sekund att vinden börjar sakta vända. Men sen kommer någon som säger kan det gå, ey. Samma dag vill hon ha mig tillbaks. Jag tror inte jag förstår, nej. Så det var lugnt en sekund efter sig jag är dum och